Vi klämmer sjöraggare. Inne på fiket på Frejgatan sitter Ärtan och berättar för de andra killarna i gänget. I lördags, killar, hade vi alla tiders döröta. Acke och Svenna och jag stack ner till Kungsen och Acke hade laddat med en halvpanna för vi ska ha till Latcho och sådär, va? Men det var så in i vassen visse till Kungsen. Inga skarpa brudar, inga snutar och tråka. Så Svenna menade att vi skulle fixa en kärra och sticka ut på landet. Och till landet och joglarna och njuta av naturen. Jävla god idé, Svenna, va? Vi kollar några vrålåk som står så lite övergivna ut uppe vid Karlaplan, bestämda oss för en Porsche, för de blir det liksom lite mera sprött på, va? Man skakar av sig snutarna bättre med en sån kärra, va? Särskilt nackerattad då, alltså. Nere vid Djurgårdsbron då så fiskar vi upp en brud som så rätt skapligt och lite hastigt beskådar, alltså. Men när Acke friskar på över Skurebron då med 130 knutar så börjar bruden ropa på mossan, och då var det ju inget annat att göra än att tippa tjejen över bord, va? Fast Acke sakta in då lite för undvikande av tråkighet. Sådana där brudar borde inte släppas ut på stan, va? Ge dem åt familjelivet. Min syrra är likadan. Hon backar upp att det börjar fläkta lite, alltså. Det är väl nog efterblivet antagligen. Sen när vi kom ut till Stavsnäs så tyckte Svenna vi skulle andas lite sjöluft, va? Det är ju sundare än att sitta och harva på Värmdövägen, sa Svenna. Och då skickar vi Porschen rätt in i geografin. Jävlar vilken smäll det blev. Ja, det blev en jävla smäll där mot julgranarna. Så börjar vi kolla in några mindre fartyg istället, va? Acke föreslog en sån här jävla flatbottnad plastpotta med en 25 hästars utbordare, va? Men de slår ju i vågorna så man får hela sittmuskulaturen för där, va? Nej, istället tog vi ett mahogny nytro med en 150 hästars kristkraft, eller vad de kallas. En jävla snygg soffa med fyra slafar, va? Pantry och matsalon och sånt. Och det tog ju inte lång stund för Acke att få sprutt på farkosten. Han gör rätt behändig, Acke, va? Så kristkraften, den tände ju direkt och sköt ut över böljorna där med 28 knop, va? Motorn spann som en katt och det fossade om bakasslet, alltså. Vilken tjusning, killa. Frist och sunt. Och hela fjärden låg faget utbrett som ett vykort. Ja, det går inte att beskriva, alltså. Havet är ju livet, sa Svenne, och leta fram en halvpåse whisky som killen rådde om som hade mahognytroget, va? Det hade han ställt fram för gäster antagligen. Jävla omtänksamt, va? Och sodavatten hade de också. Båtar, sa Sven, det ska hedan efter bli min musik, killa. Det blir ju vidare vyer och det och sådär, va? Men när vi var mitt ute i Bajla, vad hände då, va? Motorn bara tuppa av. Bara tuppa av utan vidare. Och där stod vi i dyningarna, va? Och såg solen gå ner över fastlandet, va? Skeppsbrutna, alltså. Och varför? Jo, soppan var slut. Det är väl ett jävla sätt att parkera en farkost med soppa i för bara 10 minuters körning. Jävla attentat i så fall. De gör precis som de vill, de där killarna som har såna där åk. Va? Det är ju ingen omtanke. Ingen hänsyn. Vad kan inte hända? Va? Idag och mig, imorgon dig, fan, man kan ju krossas mot klipporna, va? Eller gå till botten om man blir påkörd, för det var fel på lyset också. Hur fan kan de lämna en båt i det där skicket, va? Man står frågande. Men när vi hade suttit där en stund och tagit ett par järn, va? Och begrundat vårt öde så stack upp en båt i fjärran och Acke satte skjortan på båtsaken och signalerade sjönöd, va? Det var våran räddning, för killen där i skeppet, han tuffade ju fram så småningom, va? Och undrade vad som hade inträffat. Det var en kille i fassans ålder, fast lite rundare, va? Vad har hänt, gossar? Frågade killen. Jo, snälla farbror, Sacko såg ut som han skulle ta nattvarden. Det är något fel på förgasan. Munstycke och det brukar krångla för far också. Kanske farbror kan hjälpa oss. Jag ska se vad jag kan göra, sa killen och paddla närmare. Håll i min båt, ska komma över och hjälpa, grabbar. Jag gör det, så är farbror bussig, sa Svenne. Men så fort killen hade äntrat vår farkost, va? Då hoppar vi kvickt över i hand som stack därifrån, va? Det var en sån där jävla familjebåt som tuffade fram med 8 knop. Ungefär som skeppen mellan Slussen och Gröna, va?
Men det säger man ju inga om i en sån situation. Och ett par mackor fanns det ombord också, så det förlåter jag en del. Så vi har sig in ända till Saltsjöbaden. Men där går ju tågen bara varje hel och halvtimme. Så vi var tvungna att ta en Mercedes tillbaka till stan alltså. Vilken jävla nacho utfärd, va? Både till lands och vatten. När vi sen kom in på snackis. Ja, för att ta igen oss lite, då kunde vi inte låta bli och garva åt den där killen, va? Som satt solo mitt ute på fjärden, va? I dyningarna, i en snoddbåd. Hur fan tänker han förklara det?